Hej! Patrik Toménus heter jag. Jag har hemofili A svår form. Detta är andra delen ur min utbildningsserie om blödarsjuka. I första filmen gick vi igenom om blod, olika blödningsrubbningar och också kort om kroppens process för att stoppa en blödning. Då pratade vi om de 13 olika koagulationsproteinerna som på ett eller annat sätt hjälper till att skapa fibrin och därigenom stoppa blödningen. I denna film kommer vi prata om varifrån proteinerna kommer, vilka celler som tillverkar dem och också kort om orsaken till bristen på ett protein. Så varifrån kommer då dessa proteiner? Kroppen har miljarder olika celler som alla har olika uppgifter. Det är kroppens leverceller och endotelceller som bland annat har till uppgift att skapa dessa proteiner. Levercellerna finns i vår lever. Endotelcellerna finns i kärlväggen i alla våra blodkärl. Så hur tillverkas då dessa proteiner? I cellens kärna finns det kemiska ämnet DNA. Det är kroppens arvsmassa. DNA är en instruktion för hur alla våra olika proteiner ska tillverkas. Men den del av DNA som styr produktionen av en viss protein kallas för gen. Och för faktor 8, faktor 9 och von Willebrands faktor så finns det en respektive gen. DNA är en kodning av olika molekyler som kan avläsas av det ämnet RNA. RNA är en enkel sträng av molekyler som kan matchas mot DNA. När RNA har matchats mot DNA och kopierat den strängen så transporteras det ut ur cellens kärna till ribosomerna där tillverkningen av proteinerna sker. RNA fungerar då som en instruktion för vilka aminosyror som ska sättas samman för att bilda ett protein. Denna process kallas proteinsyntes. Proteinerna består alla av en sammansättning av olika aminosyror och idag har vi koll på hur de flesta strukturerna ser ut. Till exempel består faktor 8 av 2332 aminosyror, faktor 9 av 415 och von Willebrands faktor av hela 2050 olika aminosyror. Efter att proteinet bildats så släpps det ut ur cellen och flyter runt i vårt blodomlopp i väntan på att aktiveras och bilda fibrin för att stoppa en blödning. Den vanligaste orsaken till att ett protein inte bildas som det ska är då en mutation har uppstått i antingen faktor 8, faktor 9 eller von Willebrands genen. När en mutation har uppstått så kan cellen inte läsa av den instruktion som finns i DNA. I faktor 8-genen till exempel finns 186 000 olika baspar som utgör grundstommen för genen. Om något av dessa baspar blir fel så kan proteinet bli defekt. Möjliga mutationer som kan ha uppstått är till exempel ett baspar som har raderats, bytts ut eller helt enkelt ändrats på. Då en mutation har uppstått leder det till att fel sammansättning av aminosyror görs, vilket kan leda till en överproduktion av proteinet, en underproduktion eller att proteinet produceras men inte fungerar som det ska. Det var allt om hur kroppen producerar våra proteiner eller varför de inte gör det. I nästa film så kommer vi gå igenom hur vi kan åtgärda dessa mutationer för att få cellerna att börja producera proteinerna igen. Så tack för mig!